Oj, du har en 10 leveling med hissen. Det är också safety, minst du vet. Gör inget nu. Tryck bara på 5. Tryck på. Gör inget. Jag ska inte göra något. Jag har bara en test. Den här hissen är sämre skick. Mycket sämre skick har vi. Pratar inte när vi åker. Du sa att den var i ett sämre skick. Eller har han bara stått också? Dörren har målats om. Det är ju fint. Se här. 1970 är den byggd. Statens provanställningsanstalt 1970. Skriv på B här. Oj. Känner du det där? Jag känner det. Failar med starten på början. Kan man trycka med den på väg ner eller? Nej, jag gör inte det. Mm. Alltså man trycker, om det liksom är på väg, man trycker först B och sen trycker man på tvåan liksom. Ska gå, jag ska visa en annan grej. Nej, okej. Okay. Du har inget. Okej. Okay. Ingen chans. Fattar du vitsen där? Nej. Vad fan var det där för något? De... Kortsluter du knappt? Vad fan gjorde du nu? Gör inget sånt där igen. Fy fan dig. Vad gjorde du? Jag gjorde inget. Den bara tryckte ut alla knappar. Ja, tryckte in och sen... Det är typiskt de här hissarna. Fy fan, jag gillar inte de här hissarna. Och man hinner inte ens gå ut. Hur fan ska det bli när man sätter in dörrar, öppnas och stänger sig? Ja, den här isen var ju fel när du kom till den saken. Det där är fel. Lyser också. Jag trycker på andra hissen du filmar. Ser du här? Nej, jag såg inte här. Jag såg en ventilationsschakt. Hon kone säger det här. Fanns det tidigare? Kolla här. Jag vågar inte åka den här hissen. Jävlar vad snabbt det är. Shit. Det här är riktig kvalitet det. Det här är grejer det. Det här är original fan. Det här är raritet. Det rör inte för fasiken. Ja, förlåt. Jag är snabb. Ja. ASEA Graham. När ändrar de namn till bara ASEA? Det här är ju för 50-talet. Möbelhiss. Och en pers tar den. 6 pers, tryck på B då. Snabb är den också. Mycket snabb. Så här gamla. Jag ska testa knapparna här. Gör lite test här. Kanske händer att hissen beter sig konstigt. Så ja. Om ni inte vågar så får du kliva ut. Titta här.
Den där kan jag dra ut sedan. Se vad. This remember me on the Nazi. They had this begin of the. Här följer mer. Du följer med. Jag ska dra ut. Nej, okej, vänta, då vill jag. Tryckte ut och sen, vad gjorde den? Jag drog ut knappen, men ingenting hände. Stannar den? Nej. Jag ska förklara sen när jag avslutar filmen. Jag kan inte dra ut knappen. Den här hissen åker jag inte, den här hissen blir jag inte med på. Okej. Okay. Jag åker gärna. Fästa den först. Vänta, ska jag testa en sak här bara? Angående det här. Ska vi göra så här, vänta. Nu ser jag. Shit alltså. Nu ser jag. Inga säkra hissar. Nej. Oj. Tror att du inte gjorde den här jobben. Den failade ju första gången. Nu filmar jag ju, så nu ska jag inte snacka om det. Inte rycka i dörrar. Va? Inte rycka i dörrar. Nej, det gör jag inte. Jag följer med dig. Jag gör det. Då känner jag mig säker. Det är långsammare start. Inte lika fort heller. Mm. Tror du det är låset? Don't press any button now. Many times we can get trap. Förstår du nu? Nej, nu är det snabba filmer bara. Inga fot i söder, va? Nej. Där. Oh shit. That scares the shit out of me. Oh, I don't like this one. Tryck in alla knappar nu så vi ser. Den här är rätt instängd. Ja, nu är det rätt instängd.
Percy Jerkins bestays because he has been painted our. Sågstunvägen 1 i Huttinge. Oh, this was the good for. Fed med levningen här. Går du in eller? Nej, jag åker inte. Okej. Gör ingen konst. Titta här. Ja, och foto. Det här är annorlunda knapp här. Ja, jag vet. Dra inte dörren. Nej, det gör jag inte. Shit. It sounds much. Har du rätt så fint? Nej, inte fem. Efter var på ettan. Tryck du på ettan? Nej, det är oringet. Det här. Det var en katt där uppe. Det är sämre skick. Nej, det är det här.
gammal besiktningslapp. Han är källare. Mm. Fan, det skrämde mig. Tror att vi var på väg att krascha mig. Vänta, skyddsrum. Åh. Han är classic cold war. Ja, ja. Kom nu. Kalla kriget. Okay. Cold war. Okay. Hör du linan? Mm. Trycker på K, var inte mer snäll. Va? Fail with the leveling. Fail with the leveling. This elevator is not in good condition. It's in bad condition. Yeah. How can we set up? I will not. We don't smoke here. Again. We don't talk when out the mouse. No. Vänd kretsen. Those. Let's see what it's... I think it's going down first. Yep. And then cancel that for free. Thank you. Titta. Hitta då. Åh, den borde jag se den här. Och min innerdörr också. Se där. Det var inte förra gången va? Här har det varit. Är det risk att fastna? Nej. Mindre risk än här än de äldre hissen. Moraliserad? Ny motor också. Nej, det är samma motor faktiskt. Alltså inte lika snabb. Nej. PH Company. Nej, IH Company. JP. Det är ju i Liljeholm som jag snackade om. Ja. Den är från Åkersberga. Säger inget. Ja, men tyst. Jag ska bara testa en sak bara. Tryck på B och sen... Fyra. Jag vill bara se hur jag reagerar in i dörren. Du vet vad jag menar. Det här är helt digital styrning. Jag tror inte att den skulle bete sig så konstigt. Inget. Bättre. Mycket mjukare sånt. Roligt, en hiss vi borde se. Mm. Lite variation i min lifthål då. Åh, oh, vilken mjuk levling. Man känner ju den här inte knappt. Jag ska bara testa här bara. Du ska testa. Och du det ska där, testa. Det är samma styrsystem. Titta där. Jag vet. Man som gick ut och stängde soporna. Så vi går ut här på gång 5 och väntar. Vi går ut här. Jag vill inte ha en kaffemugg i huvudet nästa år. Jag tror inte ens han. Den här tar sin tid, den här hissen.
Ja, det är cityhiss. Det här är en äldrebolisering. Men det är ju samma knapphandel. Nej, men titta här. The old button panel. Den här moderniseringen är bättre. Det är samma styrsystem och komponenter på båda de här moderniseringarna. Bara olika leverantörer. Jag remember AIK. Yeah. And it speaks! Yay! A thumb up for this elevator. Testa det här. Nej. Jo. Plan 4. What the fuck was that? Someone will call us. Somewhere. I don't want to go up with this elevator. Then don't do anything stupid here. Nope. I'm scared of this. I'm scared that you will do something stupid with me. Nice leveling for all the elevator. See you later. Sound. What? Probably not. Operate that floor too. Boing. Vägen, 1N, Huddinge.
Den här sysen visar sig ganska bra kvalitet. Är du med? Ja. Här är bra kvalitet. Good condition on this elevator. Thumbs up. Ja, ja. Don't speak my mouth. What was that? It's scratching. It was against the moving wall. Nice leveling here too. Are we going to press B or 4? No, we don't. Doesn't do that. Okay, it's a elevator. See here, we press 1 and 2 and 3 to see if it's... Wait. Ska jag testa en sak här bara? Angående det här. Ska vi göra så här, vänta. Nu ser jag. Shit alltså. Nu ser jag. Inga säkra hissar. Nej. Tur att inte gjorde den när jag åkte. Sådär. Ska vi se vad du gör. Du har pajat hissen. Nej, det har jag inte gjort. Vänta, stanna kvar och filma. Vänta. Hur känns det att paja hissen? Gratulerar.